Om ni, om ni killar på mitt labb. Om ni är sådana, då skriver ni till mig. Amanda, vad fan? På vloggen. Är det lugnt? Amanda, på ikväll. Vad fan gittrar du? Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee. Through the hours talking. Damn. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed for a long time. Cause I like me better when I like me better when I'm with you. I'm the fucking boss. Jag fick göra den här cigaretten, men den är inte tät. Men alla vill säga då. Vi ska skriva till dig. Nej, jag vill inte ha er. Nej, jag vill inte ha er. Nej, jag vill inte ha er. Hej då.